Det är många, många som är nya här i Borg. Vem är första gången som kommer fotbollsgemenskapen? Välkommen. Det är väldigt härligt med nya ansikten. Vad härligt. Välkommen. Känn dig hemma. Här först innan vi börjar brukar ibland dela de 3 minuters ord som delas här. Vi har hållit på i 6 år nu. Jag ska presentera min kollega, min käraste vän, Sherbel Gabro, snart redan kommer ända från Norrköping, som ska dela med sig någonting. Jag vet inte, vem är det som hörde förra veckan när Abraham delade ett ord, han var här, Abraham Elvik, målvakten. Det var, han berättade om sitt liv och när han sa, han berättade att han satt på din plats en gång i tiden. Som nu, ja. Det här, jag har en poäng när vi gör det här gemenskapen, att ge någonting som ger en livsglädje för dig, att det blir förvandling för dig till det positiva. Inte det handlar, vi kan vara aktiva alltid i fotboll, aktiviteter, handla, Playstation göra, och som vi gör våra aktiviteter nu efter. Vi ger 3 minuter, och den guden som har ändrat mig, det var Abraham som nämnde att Bibeln, hur han började läsa Bibeln, och den ändrade honom, när han började se hur också Jesus var levande för honom. Och hur hans pappa var helad också. Tack vare en gång han satt där han satt. Det var också Jesus som ljuste upp mitt liv. Det är det jag vill göra. Det handlar bara allt om kärlek. Det är ingenting annat mer. Jag har ingenting att vinna för att dö förutom att ge dig den kärleken Gud har gett mig. Och Bibeln handlar om det glada budskapet. Jag säger välkommen till allihopa. Jag ska inte ta mycket tid. Jag ska presentera Sherbel Gabro från Norrköping. Jag ska få dela någonting med sin erfarenhet och sin proffs i fotbollen. Varsågod, Sherbel. Hej allihopa. Sherbel är mitt namn. Och i och med att ni vet vad jag heter så tänkte jag att på 3 så ropar vi allihopa vårt namn. Okej? Okay? På 3 så skriver vi alla vårt namn. Är det okej? Okej. 1, 2, 3. Kör! Är ni alltid så här flygda? Okej, på 3 högre, okej? 1, 2, 3. Marsch! Så är vi alla. Jag kan säga så här. Välkommen till dig som här första gången. Du som här i fotbollsgemenskapen för första gången. Vilka har ni? En applåd till er allihopa. Ni ska se att namn har att göra med att du har sagt ditt namn, då vill jag även att du ska ta din plats. Det här är en möjlighet, det här är ett forum, det här är en plats där du får vara du med ditt namn, i och med att du har sagt vad du heter. Det är alltid bra att alltid säga sitt namn, för att då skäms inte jag. Jag är inte blyg, utan jag är faktiskt här på lika villkor. Är det okej? Okay? Och nu kanske du tänker, men varför står den där gubben där och pratar, och jag sitter där och lyssnar? Jag ska berätta lite kort om mig, så ska vi prata om vad vi ska prata om idag. Jag heter Sherbel, är från Norrköping, är 31 år, jobbar med människor, både ungdomar och äldre, som är olika situationer i livet. Jag brukar åka runt omkring i Sverige och föreläsa, i kyrkor, organisationer, företag ibland. Men jag brukar oftast föreläsa om Jesus, som Tony sa, har förändrat mitt liv. Och det är faktiskt det bästa jag vet, att komma till olika städer eller sammanhang och möta människor. Jag känner ju inte någon av er, och vissa kanske känner, men att ändå få möta personer och jag får berätta om det bästa jag vet, och det är Jesus. Och idag får jag göra det i ett fotbollssammanhang, det är roligare, där jag spelar fotboll också. Kanske inte man tror, va? Men det är okej, okay. Jag är bättre än hon i alla fall. Idag tänkte jag att vi ska prata om någonting som kallas munnen. Alla vi har mun, va? Och i munnen finns vad? Tungan. Munnens kraft har jag kallat det. Och 3 frågor som vi ska alltid tänka på innan vi pratar är: är det sant det jag säger? Är det sant? 2. Är det vänligt? Eller är det ovänligt? Och 3. Är det nödvändigt, måste jag säga. Det är ju så här, vi är ju bra på att prata, eller hur? Pratar väldigt mycket. Ibland säger vi bra saker, ibland säger vi faktiskt mindre bra saker. Ibland är det fina ord, ibland är det väldigt fulla ord. Jag ska läsa ett stycke från Jakobsbrevet.
Jakobsbrevet skrivet av en man som heter Jakob till församlingar i Israel. Och då var det lite problem kring att vissa pratade mycket. Och då står det skrivet så här, kapitel 3, vers 4. Se, också fartyget som är så stora och drivs av våra vindar. Ändå styr det dit rodmannen vill med ett mycket litet roder. Så är det också med tungan. En liten lätt men kan stryka över stora ting. Tänk på hur en liten eld kan antända en stor skog. En sådan eld är tungan. En värld av ondska bland våra lemmar. Den smutsar ner hela vår kropp och sätter till varons ljus ibland när den är själv tänd i Gehennan. Jag ska förenkla lite så vi förstår. Stora fartyg. Har någon åkt fartyg här någon gång? Siljeland, ja. Det finns en kapten där som styr. Och det han styr med, det är inte någon jättestor sak, utan liten ratt. Den styr hela det stora fartyget. Det är lite konstigt egentligen, att något så litet kan styra något så stort, eller hur? Men det är faktiskt sant, så är det. Vad Bibeln säger är att samma sak är det med min och din tunga. Tungan är nästan det minsta kroppsdelen som vi har. Ändå så styr det vi säger, den styr hela vår kropp. Den styr allt som är bra som kommer från vår mun, och den styr allt som är dåligt som kommer från vår mun också. En eld, alla vet hur en eld startar, hur? Någon av er som tänder den lite på skoj, och sen får det ensamt en hel skog igen. Det är faktiskt hänt. Man tänker inte att oj, nu kommer någonting brinna, utan man kanske har lite roligt. Och samma sak är det med tungan. Jag kanske inte tänker på vad jag säger ibland. Och jag säger något som inte är sant, om Tony exempelvis. Och helt plötsligt har något värsta riktigt om Tony. Och det har drabbat honom. Händer det här? Visst händer det? Från samma län, från samma tunga kan både gott och ont komma. Jag tror alla vi har fått skitsnack om oss. Jag tror vi alla har snackat skit på ett eller annat sätt. Eller hur? Om inte så är det helgon, då får du lära dig hur vi gör. Och alla vi vet också att det är inte kul att få höra sånt och ting. Det är inte kul att någon säger dumma saker om en. Men hur är det när jag och du säger något dumt om någon annan då? Tänk om man stoppar det. Tänker vi ofta på hur vi beter oss hemma? I vår hem, då är vi faktiskt en mamma och en pappa. Så fort vi kommer utanför dörren, så börjar vi med våra svordomar. Så börjar vi med vårt kackel. Tänk då på att det är samma tunga som svär, pratar skit, och samma tunga som faktiskt precis har läst en bibelvers som tillber Gud. Längre fram så står det skrivet att just du med den tunga både kan helga Herren Gud och kan faktiskt vara en djävulsk kännare. Vi kan ta ett exempel. Ordet fan, statsrådet. Vet ni vad fan betyder? Det betyder att åkalla djävulen. Fan betyder djävul, Satan. Så varje gång jag säger Gud och Jesus, det är bra. Men när jag säger fan, då är det att jag åkallar djävulen. Har vi tänkt på det? Man tänker kanske inte på det, för att fan, det är ett vanligt ord. Och det bara finns, jag kanske missar svårt att säga fan också. Vet du att på din tunga som är skapt och vackert, kommer också sånt som inte är vackert. Varför jag tagit de här grejerna, vet du varför? För att? Det händer ganska ofta. Det händer ganska ofta, mycket bra sätt. Behöver vi bli påminna om saker och ting? Det behöver vi, just de här sakerna. Hur jag beter mig. Hur jag låter min mun bli använd. Vi kan göra en sista övning. Om du pekar på någon person. Pekar bara på någon person.
Har alla pekat på någon? Med det här fingret? Okej. Okay. Och titta på dina händer nu. Jag pekar med ett finger, eller hur? Och så tittar jag på de här tre fingrarna. Så finns det faktiskt tre fingrar som pekar mot dig. Titta på din hand. Innan du pratar om någon annan, vet du att du kanske måste prata till dig själv. Innan du går och rotar i någon annan människas liv, vet du att jag måste ta hand om mitt. Innan jag går och klagar och pekar på folk, så kanske jag måste ta tag i mina egna problem och lite vad som finns i mitt liv. Okej, okay, jag tänkte att vi skulle avsluta med Fader vår. Abud Beshmayo, eller vad heter det på arabiska? Abad al-Azim. Kan vi det på arabiska, syrianska eller arabiska? Syrianska. Okej, okay, men vi gör så här. Vi alla ber det tillsammans då, är det okej? Okay? Vem är jättebra på det? Är det bra på det? Då gör vi så att snyggt, boys.